Okej, okay. Är det här igen? Just det. Till vänster här så är det ett det är flexibla kontorsplatser som man kan boka in sig på. Och så man kan sitta här och det är öppet för den som jobbar med liknande verksamhet så att säga, relaterat till Open Lab. Så samhällsutveckling, innovation inom samhällsfrågor och sådana saker. Mm. Och här är då tänkt att man kan sitta och planera. Precis, man kan ha sin arbetsplats här och vara en del av miljön här på Open Lab helt enkelt. Okej. Okay. Och sen, ja, det kommer in en liten soffa i hörnet och det blir lite mysigare så småningom. Vi är precis på gång att öppna. Ska vi gå vidare? Yes, vi fortsätter in här. Häng på! Här är också en prototypverkstad där man kan då jobba med olika material. Trä, metall, textil, papper, bygga modeller, sånt, cellplast. Vi har lite digitala fabrikationsmöjligheter, 3D-skrivare, en liten CNC-press som står på bänken där. Och symaskin, lite lödstation, storformat skrivare, lite snäll utrustning. Men den här verkstaden är också en prototyp, kan jag säga. Att vi börjar med liksom grundutrustning och så ser vi lite vad som behövs och vad som används mest och så utökar vi det och förbättrar det helt enkelt. Det är hands-on här. Ja, precis. Mm. Det är ju viktigt i en designprocess att man kan både för att visualisera och liksom levandegöra de lösningar som man håller på med. Man kanske vill kommunicera med olika grupper, man kanske vill kommunicera en lösning som inte, ja, om det är någonting som inte redan finns så är det en utmaning att kommunicera exakt hur det kommer att bli. Så kanske man gör en prototyp i form av en tjänsteprototyp eller en upplevelseprototyp. Eller om man jobbar med en fysisk produkt så kanske man gör en mer fysisk prototyp för att testa. Det är verkligen källarlokalsfeeling här. Precis, och här har vi liksom skrothörnet där vi får extra material. Mm.